Nu ska jag berätta lite grann om vårt arbete i Umeå kommun med vårt åtgärdsprogram mot buller då. Och det här är ju ett EU-direktiv som tvingar alla städer i Europa som är över 100 000 att ta fram ett åtgärdsprogram och kartlägga det. Umeå kommun har ju haft kartläggningar även sedan långt tillbaka, sedan 80-talet tror jag vi har börjat med att beräkna buller. Och har också haft bidrag och sånt där för att göra små åtgärder att fastighetsägare kan söka. Men nu tog vi ett helhetsgrepp om bullerfrågan i och med detta. Och det här fastställdes av fullmäktige i förra året, 2013. Så det är ett program som gäller i 5 år framåt, fram till 2018. Och det beskriver kortsiktiga åtgärder och en slags långsiktig strategi också, hur vi ska jobba med bullerfrågan i kommunen. Det är inte så detaljerat, det är inte utpekat precis vilka gator som kommer att få åtgärder, utan det beskriver mer huvudprinciperna som vi jobbar med. Och beskriver också de vidtagna åtgärderna och pågående arbetet som vi har då. Och när vi startade här så bildade vi en arbetsgrupp som var förvaltningsövergripande, så att vi har jobbat in det egentligen i kommunens hela de flesta berörda förvaltningar. Så att, jag var projektledare på miljö, men sen har gator och parker varit med, bygglov, detaljplan, Daniel är här som har varit med i arbetet, upphandling, fastighet, skolan, kollektivtrafiken, även lantmäteriet som har GIS-kunskapen också varit med. Jag vet inte om jag har glömt någon, men de allra flesta har varit med. Och målet som vi hade då, det var att vi ville minska bullret hos de mest utsatta i befintlig miljö då. Sen vill vi också att skolorna och förskolorna ska ha en bra ljudmiljö. Parker och grönområden ska också ha en god ljudmiljö. Och vi vill minska bullret vid källan också. Och då pratar vi om fordon oftast. Sen vill vi också, vi ville tydliggöra kommunens syn på buller, för att vi upplevde att vi hade olika bedömningar beroende på om vi jobbade inom detaljplan eller på miljö eller på gatupark lite grann. Så där. Det funkar inte riktigt så bra. Vi tyckte olika saker, och det är nog för att vi har olika lagstiftning att förhålla oss till också. Lite olika ansvar. Tekniska nämnder, väghållare och att man har lite olika. Så att vi vill liksom få en enhetlig syn på detta. Och sen ska vi prioritera åtgärder och öka kunskapen också om bullerfrågor. Och syftet med hela programmet. Det är ett EU-direktiv. Och det innebär att man ska ta fram digitala kartor. Så vi har kartsikt för väg, vi har ett för tåg, vi har ett för industri och för flygtrafik. Då. Och EU-direktivet säger att man ska kartlägga bullermåtten LDEN och LNIGHT. Inte de här svenska ekvivalent- och maxnivåerna. Så att vi har, förutom de här EU-nivåerna, så har vi valt att kartlägga även de svenska ekvivalent- och maximal ljudnivå, så att vi kan använda den här kartanläggningen till vår egen planering, som fysisk planering till exempel, eller åtgärder nu. Sen har vi också gått lite längre än de intervall som man ska kartlägga enligt direktivet. Då. Vi har även kartlagt ljudnivån på olika våningsplan. I Umeå tätort så har vi huset 4 våningar, så har vi beräkningspunkter ända upp till 4:e våningen. EU-direktivet sa att man skulle kartlägga på 4 meters höjd, men eftersom de svenska riktvärdena gäller på 2 så har vi tagit fler nivåer till exempel. Och sen säger man att man ska fastställa ett åtgärdsprogram då, med både korta och långsiktiga mål. Och i Umeå så är det här den miljöstörning som egentligen berör flest personer. Det är drygt 15 000 personer som bor i fastigheter då, över riktvärdet 55 ekvivalentnivå på väg. Och det kommer inte att minska, utan vi kommer ju att öka. Det kommer att bli fler och fler personer som bor i fastigheter i de här nivåerna. Och det är för att vi förtätar och bygger i de här i bullerutsatta miljöer. Men vi bygger dem med och gör de här avstegen enligt Boverket, så vi har en tyst gårdsida också. Så att vi ser den här trenden kommer inte att minska. Utan vi kommer, eftersom staden växer också, så kommer vi att få fler personer. Det är vi medvetna om. Utan det här säger ju bara hur många som bor och har den ljudnivån utomhus. Då. Och alla våra kartor finns på vår hemsida. Man går in på www.umea.se/buller, så kan man då klicka in och zooma in precis i sin fastighet och se vilken ljudnivå man har.
Och vi gick lite längre. Man ska egentligen kartlägga ner till 50 decibel. Och vi har kartlagt väg och tåg ner till 35 decibel på ekvivalentnivån. Just för att vi vill se vart vi har de tysta miljöerna också. Sen har vi tittat på det här i parker i Umeå. Tätort. Vilka ljudnivåer som vi har där. Så har vi också gjort en beräkning och sett att 8%, ganska stor andel, har ändå 300 meter till någon liten tystare miljö. Under 40 decibel. Sen har vi inte tittat på hur stor den riktigt är, men det finns miljöer ganska nära. Och som ni vet så vill ju Umeå växa. Vi växer ju en av de snabbast växande städerna i Sverige. Och målet är ju 200 000 invånare 2050. Och då är ju frågan, hur ska vi växa hållbart? Hur ska vi klara av det här? Och då har vi tagit fram vår fördjupning, fördjupade översiktsplanen för Umeå. Med 6 strategier. Där vi då pekar ut att vi vet att vi har ju problem med luftkvaliteten till exempel. Och då vill vi ju planera för att få en bilsnål stad som inte liksom bara breder ut sig. Så därför har vi då en av strategierna är ju att vi ska ha en 5 km staden. Det ska vara hög täthet och det ska vara nära till mycket så att man kan resa hållbart. Man kan välja cykel, buss och undvika bilen. Vi ska också försöka bygga ihop då. Vi har industriområden idag och vi har liksom vissa stadsdelar som är ganska långt ifrån varandra. Och vi vill också försöka blanda det här så att det inte blir så långt till sitt jobb från där man bor. Men det kan ju också ha vissa konflikter. Man tänker på buller, att man kanske har bostäder och industri intill varandra. Så de problemen måste man också hantera. Sen är ju parkerna och alla offentliga rum kommer att bli oerhört viktigt när vi blir så många fler. Vi blir 200 000. Kommer ju fler. Och vilja nyttja parkerna. Att vi ska hitta kvalitet för det. Det ska finnas lugna, tysta parker också. Och där vi då vill växa framförallt med ny bebyggelse och bostäder. Det är ju där vi har goda bussförbindelser i de här kollektivtrafikstråken. Ja, hög täthet i nya stadsdelar. Och sen att alla ska vara med. Det är liksom principen för hur vi ska växa hållbart i Umeå kommun. Då. Och det finns ju konflikter med... Med buller, det kan man ju säga att det är eftersom vi kommer att bygga nu i mer och mer bullerutsatta lägen. Det här är två cirklar som visar våran 5 km stad. Den ena är från Umeå centrum och den andra cirkeln utgår från universitetsområdet. Då. Och de här korvarna som är färgglada, det är bussstråken, kollektivtrafikstråken. Och det är där vi vill förtäta som mest. Och som ni vet så, bussarna bullrar ju en hel del. Det gör de. En ambition som Umeå kommun har är ju att gå över till elbussar på något sätt också för att möjliggöra detta. Det här är också ytor som vi då ser här där vi vill förtäta när vi ska förtäta staden. Och du, Örjan, sa att det var 500 meter till för att klara riktvärdet på maximal ljudnivå från tåg. Ja. Så om man inte tillämpar liksom den här avstegsprincipen för Boverket så kräver det väldigt långa avstånd, skyddsavstånd. Då är det ju inte möjligt att bygga stan och förtäta något mer. Utan det här är ju områden som vi vill bygga bort vägar. Det här är ju egentligen inga trevliga områden. Det här är ju bara byggt för trafik. Men det är ju en utmaning att bygga här och man måste verkligen beakta bulleraspekterna så man får bra ljudmiljöer här. Det kan vara okej att det bullrar vid fasad om man har en bra innergård och sluter ljudet så att man får den där tysta uteplatsen och tyst inne också. I Umeå så har vi ganska många olika typer av bullerkällor. Ibland bullrar de samtidigt och de är ju lite olika, men vi har vägtrafik är det vanligaste. Sen har vi tågtrafik. Än så länge är den ganska tyst tågtrafik. Det var inte så mycket godståg än. Och som sagt, hastigheten kommer att öka genom stan också. Mest troligt. Så att den kommer nog förändras framöver. Men när man då har byggt Botniabanan så har man ju dimensionerat åtgärder för det också. Så det är mycket bulleråtgärder som har skett efter spåret och i fastigheten när man har dragit in Botniabanan. Och nu planeras det för dubbelspår också i Umeå centrum för att möjliggöra ökad trafik. Flygtrafik har vi ju. Vi är väldigt nära till vår flygplats. Skjutbana har vi mitt i stan också. Industriområden, hamnen har vi och det finns vindkraftet och byggbuller.
Så att det är många olika typer av ljud som vi har att förhålla oss till när vi planerar. De långsiktiga målen som vi har satt då, som vi tänker de här ska följa med oss i flera åtgärdsprogram, för det här ska ju förnyas vart 50 år, åtgärdsprogrammet. Det är att boendemiljön, där ska inomhusriktvärdet klaras långsiktigt. Och det är ju en stor utmaning i befintlig bebyggelse idag, som är byggda kanske på 40-talet och som inte har så bra fasadisolering. Det är ju ett mål att jobba mot. När man bygger nytt så kan man ju ofta skapa en ganska bra innemiljö, men det är ett mål som vi vill jobba mot. Även skolor och förskolor, att man ska klara av riktvärdet då på skolgården. 55 ekvivalentnivå. Där barnen vistas då, inte kanske på parkeringsplatser utan mer på lekytorna. Och sen i rekreationsmiljöer så finns det ju inga tydliga riktvärden idag. Men vi vill sätta en nivå och vill jobba fram det. Det kommande åtgärdsprogram också. Ungefär vilken typ av nivå som vi vill ha i olika parker. Det beror ju på lite grann vad man är där för att göra på en park. Vad man förväntar sig för ljudnivå. Men där just tanken är återhämtning och rekreation, så bör den inte vara högre än 50 decibel. Det är vårt långsiktiga mål. Och stadsparker så, ja men halva ytan, om den är 50 decibel så är det bra. Och här måste vi jobba mer och utreda mer. Så egentligen det stora, vi jobbar för att nå de här, så är det ju en bilsnål samhällsplanering som vi eftersträvar för att uppnå de här. Vi ska bygga klokt och vi ska vidta skyddsåtgärder och jobba med just tystare fordon. Det är väl strategin. Man ska också ange då kortsiktiga mål i ett åtgärdsprogram. Och då har vi ett antal mål som vi har satt upp. Och dels är ju att vi ska förbättra ljudnivån vid förskolor och skolor. Vi har idag 14 förskolor över riktvärdet. Så man får titta på och se vad kan man göra. Ska man sänka hastigheten eller ska vi sätta plank? Eller ja, hur kan vi förbättra ljudmiljöerna där? Och där har vi valt att vi prioriterar förskolan upp till sexan. Högstadie, eleverna är inte ute på samma sätt. Så att om vi ska ha någon prioritetsordning så är det de som vi väljer först. Bidrag till fastighetsägare för att bulleråtgärder, det jobbar Ida med här. Där ger vi ett bidrag och det har vi gjort i flera år här. Till de mest bullerutsatta fastigheterna. Och det är väl egentligen över 60 decibel. Men vi prioriterar nattrafiken är det väl. Har en bild senare som beskriver det. Och sen också ska vi ta fram ett program för vallar och plank. Alltså vi har en del befintliga plank och vallar, men de kräver ju underhåll för att de ska liksom behålla effekten. Så dels vill vi se över, måste vi renovera dem? Är det dags för det? Vem äger dem? Det är också en liten oklar fråga ibland. Och finns det luckor där vi skulle behöva komplettera? Så det är något under den här programtiden, så ska vi titta på även det. Vi diskuterar ganska mycket i vår arbetsgrupp här och vart vi vill ha plank. Plank är ju inte så trevligt i stadsmiljön. Det känns otryggt och inte så fint egentligen. Men den har ju en viss funktion. Men vi har resonerat så att i staden ska vi undvika plank i möjligaste mån. Vid de här huvudvägarna, de större vägarna, många av dem som Trafikverket äger, är det okej med plank. Men inne i stadsmiljöerna vill vi helst undvika det. Och då har vi satt som undantag vid skolor till exempel, eller vid busshållplatser där vi har väldigt mycket klagomål. Där kan det vara okej att sätta upp plank, men annars säger vi ofta nej. Då kan det bli plank vid uteplatser, men långa sträckor vill vi undvika. Sen håller vi på, och det är väl, nu är väl snart genomfört det mesta, det här med sänkta hastigheter. Man har sänkt från 50 till 40 och 70 till 60 på en del gator. Och det har ju också gett effekt. Håller på med någon slags översyn där för att se, följer upp hur det har gått. Ljudkrav i upphandling är någonting som vi jobbar med. Försöker gå över till mer och mer elfordon. Vi håller på och utreder en elbilsstruktur, laddstruktur i Umeå kommun. Bussar kommer vi att upphandla. Vi har en elbuss just nu och vi har beställt 8 till, så att
Vår förhoppning är ju att det här ska fungera väldigt bra, att vi, ja, 2020 är målsättningen att vi ska ha 70% elbussar. Och det kommer ju verkligen att göra stor nytta för de som bor intill där. Även däck och sånt kan man också titta på, vilka däck man har. Och sen är det viktigt att följa upp också de här, om vi nu upphandlar bussar med vissa ljudkrav, att håller de det också efter ett tag? Servas de och sköts det? Tekniska nämnden ska titta på tystare beläggning om det är möjligt, tillsammans med NCC. Utan att det ger problem med partiklar kanske och andra effekter. Men det är något man ska göra en utredning och titta på det om det är möjligt här. Vi har ju dubbdäck så det är lite svårare att ha tyst beläggning här uppe. Sen också är det tänkt att tekniska nämnden ska titta på trafikreglerande åtgärder. Skulle det minska bullret någonstans? Och det kan ju vara så. Men det måste man verkligen titta på så att man inte styr ut tung trafik till något annat istället. Att man liksom bara försämrar och förbättrar. Man flyttar problemen lite. Men det är något som vi ska titta på. Torg till exempel är ett sånt sätt där vi gärna vill flytta bort lite trafik från våra torg. Det är mycket varutransporter som kommer in och bara står där, parkerar där. Parker och ljud- och rekreationsområden är viktiga för återhämtning och rekreation. Och där ska vi just ta fram en sociotopkarta och titta på, ja, men hur använder man den här parken? Finns det behov av åtgärder? Så att vi kanske både skyddar dem för framtida exploatering så inte försämras om det är ett väldigt viktigt område. Eller kanske vidta några åtgärder om det är så att det behövs. Men det är en utredning så att det är inga konkreta åtgärder där. Sen var tanken att vi skulle ta fram en vägledning för hur vi tillämpar riktvärdena kring trafikbuller och så internt i kommunen. Och när vi skrev det här så var det ju till exempel Malmö, Göteborg och Stockholm har haft lite egna tillämpningar. Men sen har ju det här samordningsuppdraget kommit mellan Naturvårdsverket och Boverket. Så att vi kommer nog inte att ta fram någon egen tillämpning så här. Men vi har en arbetsgrupp där vi sitter med från olika, ja, enheter inom kommunen då, olika funktioner, där vi pratar om buller väldigt mycket och har tittat på, ja, men just hela kedjan från översiktsplanering, eller egentligen mark och exploatering är redan med, redan från start liksom, när man fördelar marken, till detaljplan och översiktsplan, bygglov och miljö. Så att vi har följt med liksom hela bullerkedjan, vilka krav, vilka utredningar ställer vi. Och det var jättebra att ha en sån här arbetsgrupp och diskutera det så att de krav man ställer från början, att de följer med hela vägen. Så kan jag rekommendera. Sen har vi ju hanterat alla dessa bullerremisser i den här gruppen också. Vi har ju bara haft 4 remisser nu tror jag det här sista året. Var det mycket. När det gäller tillsyn enligt miljöbalken så är det tänkt att vi ska titta på fler bostadshus som har de allra högsta nivåerna. Och se om vi kan få dem att vidta åtgärder. Försöka stimulera dem till att söka mer bidrag eller förbättra miljön i befintliga bostäder. Sen jobbar vi också med det här, ja, men försöka samverka bättre. Dels i den här arbetsgruppen som vi har. Buller, byggbuller är ett sånt där vi har tagit fram ett dokument med information som man kan lämna över till byggherren. Där vi ofta är med i samband med byggsamråd från miljö. För att just prata om det här med pålning. Det är något som vi har haft mycket klagomål på. Så då har vi information som vi lämnar kring det. Vägledning. Och det är så att där kan man ju kanske förbättra. Byta ut till en bättre pålmaskin om man gör det. Man redan från början vet att här är ett känsligt plats. Här är det närboende intill. Men man kan ju också förbättra sin information till de närboende. Och tala om att nu under de här veckorna kommer vi att påla under de här tiderna. Ja, du ska vända dig till den här personen om du blir störd. Det brukar underlätta mycket i hanteringen. Och annat informationsmaterial kommer vi också att jobba med och ta fram. Kring fönsteråtgärder och sånt där för att underlätta när fastighetsägare själv ska förbättra och byta ut fönster, plank och så. Ja, vi har ett bidrag som vi ger och just nu har det varit ute annons i tidningarna. Jag vet inte om ni har sett det. Ungefär en dryg miljon finns det i tekniska nämndens budget för det. Och där är det de som har de högsta ljudnivåerna nattetid, maximal ljudnivå som vi kan erbjuda ett bidrag.
om man byter ut fönster och förbättrar inomhusnivån. Så att, och det gör vi genom att man ansöker till Ida. Och sen gör man också en förmätning och en eftermätning också efter åtgärd, så man följer upp det. Men man kan få upp till 1500 kronor per fönster, kvadratmeter fönsteryta. Man tittar också på ventilationsdon och så att man kan ju inte bara täta igen fönsterna, utan även inomhusmiljön ska ju vara bra efter en åtgärd. Så att det finns även möjlighet att få bidrag till ventilationsdon då, som är bullerdämpande. Men det är framförallt bussgatorna som får bidrag. Mm. Bara lite kort om åtgärder som är på gång, de här elhybridbussarna som är på gång. Sen jobbar vi ju aktivt. Vi har ju ett sådär mobility management-kontor, Big Green, som har jobbat aktivt med att få fler att åka buss till exempel. Minska bilåkandet. 55% har bussresandet ökat sedan 2005, och det är fantastiska siffror egentligen. Vi jobbar med bilpool och elcyklar. Ja. Det här är en ganska ny märkning som ska finnas på alla däck. Så när ni köper däck nästa gång så kan ni titta på även vilken ljudnivå det är från. Ja, det här är kort om de förskolor och skolor som behöver åtgärdas. En del är redan åtgärdade och några till kommer vi att behöva åtgärda. De allra flesta är kommunala, men vi har ju även några privata som vi då måste via tillsynen egentligen ålägga att vi tar åtgärder på. Här är den senaste förskolan som har fått ett bullerskydd. Nu är det lite rimfrost på det sådär. Men det har varit rätt fint med glasytor. Trafikverket har ju byggt en hel del bullerskydd också i samband med Botniabanan kom. Och där har vi sett en bra ökning på pendlingstrafiken också in till Umeå. Fler och fler åker ju tåg. Jättepositivt. Och sen har vi också flyttat ut godsterminalen från Umeå centrum, ut från Haga och centrum. Också. Där är det också en utredning fast åt. Men från Värmlands sida har vi faktiskt svarat på den här åtgärdsprogram luft. Remissen. Jag tror att det är rätt mycket av biltrafiken som skulle kunna försvinna från inpendlingen om det gick lokaltrafik vid Umeå C. Ja, jag lyssnar och jag vet att det är ju en detaljplan på gång där man ska flytta busstationen till järnvägsstationssidan. Jag vet inte om det kommer in i det. Men idag är det dålig koppling mellan UMC och Vasaplan. Det är det. Sen så jobbar vi också det här med att förbättra ljudmiljö i parker och tillgång till tysta miljöer. Den översta där, det är en liten illustration från parken som inte har blivit klar riktigt vid Östra Kyrkogatan, alltså staden mellan broarna där. Rådhusparken är ju klar och sen fattas det en del mot Ökobron. Den parkdelen, när man planerar den, så gick den under temat lugn och ro. Tanken var att här ska man kunna återhämta sig lite grann. Man har smalnat av vägen en hel del och man har sänkt hastigheten. Tagit bort en nedfart från Kyrkbron också, så att det kommer att bli mindre trafik här. Och sen har man schaktat ner och gjort en gjort en stenmur ner, så att ja, det blir lite tystare där i parken än vad det var innan, är vår förhoppning. Bölesholmarna ska vara. Även inom ett eller två år så kommer vi att bygga en bro till Bölesholmarna. Och det är ju en miljö som har väldigt låg ljudnivå, som då kommer att bli tillgängligt för fler umebor. Och det är också ett sätt att tillgängliggöra de miljöerna vi har. Oerhört centralt ställe, mitt i älven, helt perfekt. Som nu kommer att bli en pärla för Umeå. Så det är ett sätt att också förbättra. Här är ju också ett annat sätt att skapa kanske en god ljudmiljö. Det här är tunneln mellan Haga och stan nu vid resecentret på Umeå C. Där man har fågelkvitter i den här tunneln istället för att gå i markplan. Ja, just det där ljudet som man då har lagt in är lite trevligt. Så lite mer sådana kanske.
Ja. Örjan, du har pratat lite grann om att Trafikverket gör en hel del också. Så den tror jag bara hoppar över. Så förutom Trafikverket så är det även, ja, men Umeå flygplats har vi tagit. De har ju ett miljötillstånd och har nu åtgärdat 150 fastigheter med bulleråtgärder som har fått det bättre de senaste åren. Helikoptern har också ett tillstånd att de ska vidta åtgärder. Jag vet inte, det var planerat 21 hus, men jag vet inte om de, hur det blev. Om de har åtgärdat eller om det är på gång eller om de har bytt helikoptertyp. Jag är lite osäker där. Det här är en gammal bild som säger 21 hus. Industri så finns det också en del som har vidtagit åtgärder. En plank och lite så. Mm. Så det är väl inte det som... Det är väl hur vi jobbar i Umeå.